Elektrisk ström och kvantfysik. Det här är kursbok på fasta tillstånd i fysik. Det ska inte vara så dumt att skaffa den men Fysiksambook bokar ganska mycket om det här och jag har anteckningar som kan vara relevanta för det här om statistisk fysik. Så den här frågan har du förhoppningsvis redan tänkt på. Hur leds elektrisk ström? Vi kan mäta hur många ampere vi har och de flesta kan omslag som är olika med eller vi kan lösa ut strömmen. Så omslag är en responsekvation. Den säger att om vi slår på ett batteri med 9 volt och så en viss resistans så leds viss mycket ström. I grundläggande ellära pratar vi mycket om resistansen och resistor. Men här ska jag ta fasta på att även en ledare, alltså en elledning, har ju någon resistans. Så det är egentligen det jag menar här att om du lägger viss mycket spänning på en elledning och så har den viss resistans så får du viss mycket ström. Så precis, eller i alla fall ungefär som vattenströmmen i ett vattenrör kan han ge sig till exempel liter per sekund så kan elektrisk ström i anges som antalet elektroner per sekund. Strömmen 1 Ampere blir ungefär 6 18 elektroner per sekund. Den sammanlagda elektricitetsmängden, eller laddningen, kallas en kolumn. I nya SE SI är det här definitionen på 1 Ampere. Vi som är lite äldre kommer ihåg den gamla definitionen som har att göra med kraft, men den här är mycket bättre. Den säger att det går 1 genom E elektroner per sekund när vi har 1 Ampere. Och Läs gärna mer om det. Det här är svenska Wikipedia. Det är inte alltid lika bra men just det här tyckte jag var bra att de tog upp ganska tidigt. För Det här kallas den hydrauliska analogin till elektrisk ström. Om du tar en storhet i ellära som kan bli lite svår att förstå. Till exempel laddning, ström, spänning, resistans som betecknas Q, I, V, R. Så kan den liknas med vatten. Hur mycket laddning du har, hur mycket liter eller jag ser ofta kubikmeter. Då. Så Vattenflöde är liter per sekund eller kubikmeter per sekund som flödar i röret. Det är klart, att ordet Ström fanns antagligen för vatten före det fanns för elektrisk ström. Volt är som tryckskillnad i Pascal mellan olika delar av ett rör. Eller du kan tänka på fluiden luft, att det blåser för att det är en viss tryckskillnad som man försöker jämna ut. Men tillbaka till vatten. Rörradie R är på något sätt relaterat till resistansen. Om det är trångt i röret så är det intuitivt att det är mer resistans. Motsvarar alltså mer ohm. Så det som motsvarar omslag i flydmekanik är Poisseux lag som säger att vattenflödet i kubikmeter per sekund ges av pi gånger rörradien upp till fyra genom viskositeten gånger längden på röret, gånger tryckskillnaden. Så återigen, om vi tänker på det här som en konstant, så när du ökar tryckskillnaden så får du mer flöde. Precis som att när du ökar spänningsskillnaden för given resistans så får du mer ström. Men, vi vill beskriva själva vattnet. Vi vill karaktärisera hur Vatten, eller i vårt fall elektronerna flödar som inte beror så mycket på ett visst rör utan vi vill säga någonting mer om någon egenskap hos vattnet. För vatten är det hur trögflytande det är. Så vad motsvarar det här för elektroner? Jag vill ha lite mer preparatoberoende storheter så visar det bara praktiskt att använda tätheter. Så strömtätheten i ampere per kvadratmeter den får man om man delar hur mycket ampere du har på tvärsnittsarean där det här r ett är det som förekommer i PR-kvadrat helt enkelt. Så om det här ska vara en meter så ska du få pi gånger en meter kvadrat. Rexikafältet, om det är konstant så är det bara hur mycket volt delat med hur lång ledaren är, till exempel en decimeter. Så har du 10 volt på en decimeter så är det 100 volt per meter. Resistiviteten ges nu av resistansen gånger arean genom längden. Eftersom det här är meter kvadrat och det här är meter så blir det ohmmeter. meter Det är snarare så att ohm själv på något sätt innehåller någon längd. Så vi tänker på att det här är i många situationer ganska oberoende av uppställningen. Och Då ser våra uppställningsoberoende omslag ut så här. Att J som är definierat så, är ett genom resistiviteten gånger det elektriska fältet. Det motsvarar alltså precis det här, vi, är fortfarande att vi slår fortfarande på någonting, en orsak. Vi har en viss egenskap hos systemet och vi får en respons som är strömtätheten. Det är en bra övning, visa att om du stoppar in de här tre ekvationerna där så får du omslag. Ibland använder man konduktiviteten sigma som ett genom rå. Jag tänker inte göra det här för jag vill ha sigma till våra tvärsnittsarea senare. Men nu kan vi göra en mikroskopisk modell. Hur fort åker elektronerna i ledaren? Som det står i definitionen av ampere. Men som vi ska se mikroskopiskt behöver man faktiskt kvantfysik för att förstå hur elektronerna rör sig i ledaren. Innan jag räknar ut något måste vi alltid ta den lilla brasklappen att ström råkar vara definierat som att det går i riktningen som positiva laddningsbärare skulle ha rört sig. Riktningen hos strömtätheten kommer vara motsatt hastigheten hos elektronerna. Men nu pratar vi bara om belopp. Så antalet partiklar, i det här fallet elektroner per kubikmeter, gånger hur mycket kolumn det är per partikel, gånger hur mycket meter per sekund det är, blir strömtäthet. Håll att du med på att du gånger ihop de här så får du den här enheten. Den lilla N som jag använder för partikeldensitet, det är alltså hur många partiklar det är totalt per volym. I andra sammanhang använder jag rå-p för det. Men i det här sammanhanget vill vi inte ha rå, för vi har redan använt rå för resistivitet. Så låt oss säga att vi tar en viss strömtäthet, kanske 10 mA på en kvadratcentimeter. Kan du räkna ut i huvudet att det är 100 ampere per kvadratmeter? Och Vad är nu N i till exempel koppar? Jo, om vi slår upp att koppar har en valenselektron per atom så tar vi koppars densitet i kilo per kubikmeter. Vi tar koppars molmassa, den ges ofta i gram per mol men då blir det 0,063 kilo per mol om det är 63 gram per mol. Gångerna med avogadros tal som är atomer per mol och vi får hur många atomer det är per kubikmeter. Antar är en elektron per atom i koppar så är det redan hur mycket elektroner vi har per kubikmeter. Jag rekommenderar också starkt att direkt gå till fysikshembok och slå upp elektronkoncentrationen till exempel koppar. Hur ska vi veta vad som är fria? Men Det här verkar fast stämma bra, det som står i fysisk i den här tabellen. Så stoppar vi in den här elektrontätheten i formeln så får vi någon väldigt låg hastighet. Jag har bara stoppat in en storleksordning här för att vi uppskatta någonting. Hur kan den här hastigheten vara så låg? Ja, varför kan den inte vara så låg för det första? Det är lite överraskande för om du tänker på ett experiment som du bör ha sett någon gång. Att om vi tar ett spänningsaggregat kopplar det och accelererar elektroner som avges från något element. Så har man i och för sig ofta kilovolt när man gör det här men även om man hade 10 volt så skulle elektronerna flyga med miljoner meter per sekund. Kolla inte med på den här uträkningen. Så är det verkligen så trögt i de ledare att det inte är ens är en millimeter per sekund? Fast en elektron tydligen verkar flyga ut i luft men miljoner meter per sekund, bara vi har 10 volt. Så det vill säga här att elektroner är så lätta att det är lite konstigt. skulle röra sig mindre än en millimeter per sekund. För att orientera oss, låt mig gå tillbaka till resistivitet. Resistivitet var resistans gånger tvärsnittsarean hos någon viss ledare genom längden på ledaren. Och den förekommer så här i omslag. Vi kan slå upp vad den är för koppar. Koppar är en bra ledare. Så den har ganska låg resistivitet. 1,7 gånger 10 på till minus 8 om meter med rumstemperatur. Så vad händer om vi kyler? Det här är ett typiskt tillvägagångssätt i fysik. Att om du inte förstår någonting så prova att ändra någon parameter, till exempel temperatur och se hur det uppför sig. Om vi kan förstå bättre vad resistans egentligen är för någonting. Ja, den avtar som det visas här linjärt till att börja med. Och det visas att göra med att alla fasta ämnen kan man tänka på som någon slags gitter av atomer där atomerna sitter fast med krafter som är lite grann som fjädrar i hokslag. Just den här modellen med kubiskt gitter och oberoende atomer som var en modell för att räkna ut värmekapaciteten hos ett fast ämne. Här fokuserar jag på strömledning och inte värmekapacitet men det visar sig också relaterat. Men Det som händer är att alltså vibrationerna i det här gittret verkar avta när vi sänker temperaturen och det är kanske är det som gör att resistiviteten går ner. Men om vi fortsätter kyla ända ner till runt en kelvin, alltså minus 272 grader, då börjar det här plana ut. Vi har en väldigt låg men ändå inte noll resistivitet. Om man zoomar in så får man vad man kallar en resterande eller överbliven residual resistans. För ett visst preparat kanske man får den här resistiviteten i enheten 10-8 omegameter. Genom att studera de olika preparaten närmare på olika sätt, kanske med mikroskopi, ser vi att de renare ämnena har mindre resterande resistans. Så de här fenomenen, att resistensen avtar ungefär linjärt ner till ungefär runt 50 då det börjar plana av och hur mycket det planar av till beror på hur rent det är. Det kan vi försöka använda för att förstå bättre vad resistans är och därigenom hur elektronerna rör sig i en ledare. Faktum är att det var väldigt kort efter elektronernas upptäckt på slutet av 1800-talet som Drude i Tyskland formulerade en modell för hur elektrisk ström leds. Det är en helt klassisk modell. Drude hade ingen chans att använda kvantfysik som inte var klart än. Inom omvärlden är den fel, men vi måste börja någonstans. Det visade sig vara viktigt sen och vara lite tydlig vad jag menar med gitter här. Jag antar att det är ett perfekt gitter, ett stort gitter som egentligen är i tredimension. Så En viktig fråga är, finns det perfekta gitter? Man kan försöka tillverka material, så kallade single-crystal, enhetlig kristallstruktur. Om du tittar på den här Wikipedia-sidan får du lära dig om hur man gör sådana alltså gitter som är väldigt enhetliga som man har ritat här. Så låt oss bara anta att vi har ett sånt gitter. Så slår vi på ett elektriskt fält. Jag kommer välja det elektriska fältet åt vänster så att kraften på elektronen, alltså accelerationen enligt Newtons andra lag, blir åt höger. Kraften ges av laddningen gång elektriska fältet i volt per meter, så det här är i Newton. Så vi tar en viss fri elektron som har en viss initialhastighet och påverkas av den här kraften så den får en viss acceleration. Så man kan tänka sig att elektronen krockar med någon jon i gittret och därigenom saktar in. Så ungefär tänkte sig Drude den här modellen. Men de mätdata vi har nu och Drude hade inte lätt tillgängligt de här mätdata som vi har. Så ser vi att det är ett stort problem med det här. För ju renare ämnet är så ser det ut vid låg temperatur och åtminstone från mätdata jag visar här och har resistans nästan försumbar ju renare det är. Och det här verkar hopplöst att förstå från den här klassiska biljardmodellen. Vi kommer att behöva vågpartikeldualitet som förklarar lite grann hur elektroner kan röra sig nästan obehindrat om vi har väldigt låg temperatur och om ämnet är väldigt rent. Så förutom vågpartikeldualitet så behöver vi också pauli principen Den säger ju att två Fermioner inte får vara i samma tillstånd. Så vi måste rita de olika hastigheterna, till exempel x och y hos elektronen, som prickar. Notera att det här är en ganska abstrakt bild. Det här är inte gittret. Utan jag säger bara, vad finns det för möjliga hastigheter hos elektronen? Ja, det finns precis de här prickarna. Egentligen är det många prickar, men jag har bara ritat några här. Och då ser vi att en elektron som har den här hastigheten, x och y-komposant, dess bidrag till strömledning när vi inte har slagit på en elektriskt fält än, kommer vi precis att ta ut bidraget som eventuellt den här skulle ha gett. Så när vi inte slår på något elektriskt fält, så har vi ingen ström. Det är ju rimligt. Men så var det också i Druder-modellen. Men när vi slår på ett elektriskt fält, så i kvantfysik, på grund av Pauli-principen, så är det bara obalanserade elektroner som leder elektrisk ström och de är bara de som är precis vid den så kallade Fermiytan. Så de som har ungefär Fermi-hastigheten är bara de som har chans att leda elektrisk ström. De andra som är balanserade är inget bidrag till strömledning. I statistisk fysik kan man sedan försöka räkna ut hur många procent av elektroner bidrar till strömtätheten. Det kommer jag inte göra här men det är något man kan göra i princip utifrån Myers bok som jag tog upp i början. Det andra konceptet man saknar i klassisk fysik är vågpartikeldualitet. En fri elektron är snarare en våg som rör sig i ett gitter och inte en liten partikel som studsar omkring. Här kommer en våg. Men vad spelar det egentligen för roll? Jo, elektronvåg lyder under vågfysik och vågor kan ha dispersion. Dispersion är bekant till exempel i regnbågar eller prisma när det gäller vanlig vågfysik. Nu är det alltså kvantvågfysik. Så hur ser en elektronvåg ut som har dispersion? Så I den här elektronvågen finns det två olika koncept av hastighet. Den röda pricken rör sig snabbare än de gröna prickarna. Så för att verkligen förstå det så måste lösa Sjöder-ekvationen i tre dimensioner. Men vi tar det bara en dimension. Och vi tar ett ganska enkelt titel. Vi tar en dimension med till exempel fem joner. Så med den här förenklade elektriska potentiella energin, egentligen så är det ju någon slags kolumnenergi, men vi tar bara så här gropar. Och så vill vi räkna ut elektronens energinivåer EN och vågfunktionen och därigenom sannolikhetstätheten. Så är du osäker på att köra ekvationen så gå tillbaka och repetera det i den videon. Så det vi såg i den här simuleringen var att vi fick bandstruktur. Ett visst tillstånd för elektronen har en viss vågfunktion och den motsvarar en viss energinivå i det här energidiagrammet. Pallrepricipen säger nu att eftersom som är runt de som är maxfyllda, den ligger mellan banden, så har vi en isolator. För om vi tar lite energi till exempel en termisk reservoar, så finns det ingen energi i närheten, så kommer vi inte kunna leda någon ström alls med de tillstånd som är fyllda upp till hit. Men om fermienergin råkar ligga in i ett energiband, så kan det påverka väldigt mycket hur mycket som leds. Medan isolator är ett helt band är fullt och fermi ligger någonstans i mitten. Så det var Pauli-principen. Den andra aspekten av kvantfysik som vi behöver här är som sagt vågpartikeldualitet. Det här beskrivs mer i en fördjupning på kursen Inledande med den fysik. Jag läser mer om det i Physic där det står om nästan fria elektronmodellen och så kallade blockvågor enligt Felix Bloch som assistent hos Heisenberg i Leipzig. Okej, nu försöker vi sammanfatta. Hur uppstår resistans? Alltså hur leds elektrisk ström? Det är alltså inte från att elektronerna studsar mot fasta joner vi såg det därför att i ett perfekt gitter vid nästan noll temperatur så visade mätdata att resistansen var nästan noll. Så istället en elektronvåg, kanske med dispersion, som får svårare att gå igenom gitteret när gitteret har termiska vibrationer. Eller orenheter. Så sitter det orenheter här i det här fina, perfekta gitteret, impurity på engelska, så är också de i vägen för elektronvågen. Hur mycket de är i vägen kan vi karaktärisera med att om vi tittar från vågens synpunkt så ser vi en viss tvärsnittsarea. Så Om den här radien är r så är arean pi-r kvadrat när vi tittar därifrån. Så hur mycket tvärsnittsarea orenheterna har ger alltså en resistans. När man har det så kan man också gå tillbaka och säga att hur mycket de här jitterjonerna rör sig kan vi också tillskriva en slags tvärsnittsarea från hur mycket de oscillerar kring sina jämviktspunkter i de här termiska vibrationerna. Kontentan är alltså att när vi kyler ner till ett kelvin så ser vi att har vi renare preparat så får vi lägre resistivitet. Man kan till och med definiera det resterande resistansförhållandet som förhållandet mellan rumstemperatur och vad det är här nere vid väldigt låg temperatur. Jag har förresten fått den här fenologiska anpassningen till mätdata från den här avhandlingen på CERN som inte är en originalmätning av resistiviteten hos koppar. Och Då kan du också själv läsa mer om du vill hur det här används till att bygga partikelacceleratorer. Men en mer allmän tillämpning är alltså att om vi kyler ner ett preparat och mäter det här förhållandet mellan resistiviteten rumstemperatur och det vid låg temperatur vi vet till exempel att det finns orenheter av något visst grundämne i den här kopparledningen och så vet vi deras tvärsnittsaren för vi vet hur stora de atomerna är. Då kan den här mätningen ge alltså densiteten av de här orenheterna. Vi kan alltså karakterisera hur orent ett material är utan att titta i det men med att mäta resistansen eller resistiviteten. Det finns också ett helt annat sorts fenomen som uppstår vid väldigt låg temperatur som jag inte tänkte prata om här. För att nosa lite på det, slå upp eller försök lista ut från Fysiks vad händer om du istället skulle göra det här med grundämne 41 istället för koppar? Då händer någonting helt annat, ungefär vid 9 Kelvin. Sen får att prata om riktiga material. Riktiga material har alltid orenheter och defekterieter. Men det tar vi en annan gång. Så om man är för teoretiskt lagd så kan man ju tänka att ja, grundämnet i sig har ju inte orenheter. Jo, men ett visst preparat har man ju fått på något sätt. Så det har ju orenheter och det var det jag egentligen pratade om nyss. Men vi kan också för hand stoppa in störämnen, alltså orenheter. Varför man ska göra det kommer jag att se lite mer sen. För eftersom du söker på dopning så i vardagstal är vardagstalare förstås någonting annat än att dopa med störämne. När man gör en sån här kristall, det kan man till exempel göra via ordnad tillväxt. Ordnad tillväxt är med ett fint grekiskt ord epitaxi. Det betyder att du till exempel frångar någonting, låter det kondensera på en yta. Och Den här lilla kuben har viss bindningsenergi per sida. Den vill hellre hamna här där den har två grannar än till exempel här borta där den bara har en granne. Då blir det en ordnad tillväxt. Läs gärna mer om på sidan om kristallväxt. Man kan också skjuta in joner i ett material, så kallad jonimplantering. Men det här kanske är lite vanligt, att man blandar i ämnen i en vätska eller en gas och sen låter den deponeras på en yta, lager för lager. En lite avlägset relaterad fråga är torkning i mikrogravitation. Att skicka upp någonting i rymden och låta det torka där. Vår egen Jan van har ett projekt med rumstyrelse om det. Den kanske viktigaste tillämpningen av dopning i fysik är att fysik. För halvledare, som är inte så långt mellan de här banden, är väldigt känsliga för dopning. Och att någonting är känsligt för att dopas kan vara väldigt användbart. Det kan vara väldigt noggrann kontrollerbarhet i till exempel datorchip eller solceller. Och Det är alltså förstå från de här banden av energinivåerna som uppstår när elektronvågor rör sig i gitter.